Där behöver vi. Kan inte få det då? Så här är sjukt. En gång i livet. Ja, det är många. Nu är det wild line. Alltså, det här är sjukt. Vi har wild line på 5. Det är sjukt. Kolla. Oj, en till. Nej, men du skojar. Nej, men du skojar. Nej, två wild line. Men det här är sjukt. Kolla. Nej, men det här... Ja, men det här kommer bli våran största vinst någonsin. Hallå? Du är helt... This is crazy. This is crazy. I just sat and played this and I couldn't believe my eyes. Okay, here we go. Come on. One more wild. No, but it's... Oh, 33. Oh my god, one more. Bam. Yeah, we have... Why? but it's okay. 50k win, it's okay. Ja. Ja, du. Oh my god, yeah, that was... Grattis. Great.